Ma volonté, je l'ai vu. Fjorton höjdmeter kvar, 281 meter sträcka. Allt vatten är slut. Så sen blir det en välförtjänt dyka. Kall sådan. Får vi se om Marcus är någonstans där. Helt otroligt. I stort sett vindstilla. Fortfarande över 20 grader. Hallå Marcus, där är du ju. Här har vi honom. Vi får ingen plakett, men vi har varit duktiga ändå. Så, we did it. Då har vi tornet. Här byggs det något nytt. Ja, det var jobbigt. Lite grann. Men det var det värt.